Nu ska vi prata om begränsningsarea. Om vi har en kub, till exempel en tärning, så kan vi undra hur många ytor kan vi se om vi vänder och vrider på den här? Hur många ytor begränsar den här kroppen? Hur många ytor kommer luften mot? Så det är begränsningsarean. Vi kan tänka att om vi har den här kuben och sen så rullar vi ut alla de här sidorna. Så. Om vi nu ser den här korset här, vi kan göra så istället. Om vi har det här korset och sen så lägger jag ihop så här, då får jag ju den här tärningen. Och då tittar vi här, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det stämde. Så den här har 6 stycken ytor. Och då skulle man kunna se arean på den, på varje yta och lägga ihop arean, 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 arean. Alltså vi lägger ihop alla arior runt den här tärningen. Då får vi begränsningsarean. Nu har vi en uppgift här. Vi har ett rätt block. Och vi ska räkna ut begränsningsarean. Då räknar vi då. Vi kan räkna 1, 2, 3, 4, 5 gånger 3. Det är 15. Sen på den här sidan där är det 3 gånger 3, 9. Hur många sådana här sidor har vi? Jo, vi har 4. 1, 2, 3, 4. Hur många sådana här med 9 har vi? Jo, 1, 2. Så att det här blir 60 plus 18 och blir 78. 78 kvadratcentimeter är begränsningsarean. Här har vi en annan uppgift. Då tittar vi här. Då ska vi se, räkna ut arean på allting som är mot våran värld, kan vi säga då. Eller som arean som begränsar den här kroppen. Och vi kan titta här. Vi kan räkna på olika sätt. 4, då tar jag på insidan alla de här. Det är 4 stycken där. 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 där och 8 under. Och 12, då är det 1, 2, 3. 3 gånger 4 är 12. 32. Nu kan man räkna på olika sätt. Men det är viktigt i alla fall att man ska få arean, alltså ytan. Varje yta lägger ihop, då får vi begränsningsarean.